Fuck yeah! Jag fattar inte hur den funkar. Tjena hörni! Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Nu säger jag vlogg istället för det låter lite bättre tycker jag. Vi är som sagt på Malta som vi såg på förra avsnittet och idag så är vi på en jättestor anläggning. Jag tror det är The National Stadium, står det på en skylt. Och vi ska träffa, det är crossbana, folkracebana, fotbollsplan, utegym. Jag tror de har allt här. Det ser ut som någon sån här Ninja Warrior hinderbana där borta också. Jag har ingen aning, de hittar på det mesta här. Men vi ska i alla fall träffa han som har hand om motocross och enduro här på Malta. Och ifall vi nu får för oss att bo här kanske någon, två, tre månader här om året, så vore det kul att kunna göra lite roliga saker här med och hålla kanske lite träningsläger, träna lite folk, köra motorcykel framförallt. Men vi får väl se hur det går, men ni får hänga med idag så får vi bara utgöra vad som kommer hända i framtiden. Så häng med! Sådär, då är vi tillbaka på hotellet efter en hektisk dag. Jättetrevligt, det var superkul att träffa de här människorna och få se hur deras kultur fungerade med hojåka och allting. Ni fick ju se lite utav banan och ja, det var ju den maltetiska mästaren som körde bland annat. Så de har inte jättemycket förare här. Skulle vara kul att göra någonting för dem så att man kanske får upp intresset för motocrossen och enduron då. Men det är som det är helt enkelt. Jätteschysst av han, vi fick skjuts hem. Allting är liksom 40 minuter bort och han skjutsade oss hem. Var inga problem. Vi har haft superväder hela dagen. Blev lite kallt på slutet men ja, det är sånt man får ta. Nu försvinner ljuset, kom jag på. Det var superkul. Nej, den är tom. Vart är min som är full? Nej, jag kastar på dig. Jag öppnar locket och kastar gamla snusar. Kom så gör en makeup kiss. Det som kommer hända nu är väl att jag kommer få utveckla vloggandet lite och börja på engelska i alla fall. Min engelska började ju, den var rätt så ringrostig i början av veckan när vi kom hit, men den kom ut efter förutsättningarna jag hade. Så jag är nöjd där. Imorgon vi ska gå och lägga oss här snart, så imorgon så kommer jag berätta lite om 2019, vad som hände. Många av er har ju redan sett det, men jag kommer fortfarande gå igenom allting och förklara för er exakt vad som kommer hända. Vad som kommer liksom ske med vloggandet och allting nu när jag har en ganska stor uppgift att dra. Det kommer inte jag är besviken, jag lovar. Sådär i alla fall. Nu går vi och lägger oss och så återkommer jag imorgon på morgonen. Så... Ny dag. Ja. Näst sista dagen. Jag anser att det är sista hela dagen. Men imorgon räknas också för flyg går för inte förrän vid 19. Ja. Det är sant.
Det är fredag och vi ska gå ner till baren och ta en liten drink. Och jag ska nog troligtvis ta och sätta mig, ifall det inte är för mycket folk, så det blir för mycket ljud. Så ska jag sätta mig och snacka lite om 2019 med er. För er, så ni får veta vad som håller på. Ja. Då så sitter jag här nere i baren, vi sitter med varsin drink. Jag tänkte förklara lite för er om hur 2019 blir. Nu låter det väldigt mycket bakomvara för att man startar filmen. Då har vi bytt plats och vi är på semester och som ni ser där borta så är det ett skynke. Där bakom kör de en sån jävla en sån här borrhackare så det låter som fan. Så vi får väl helt enkelt byta igen antar jag. Ja, because you're going down. Seriöst? Hugo, du gör mig nervös. Varför? Det är så jävla kallt. Nu är det så här att det utmanade Hugo och bade. Om han hoppar i poolen nu så får han nästan vad han vill i tax free på flygplatsen när vi åker hem. Han antar utmaningen. Är du nervös? Jag vet inte hur det ser ut. Är du nervös? Det står att det är 1,5 meter i alla fall. Ja. Eller 1,20 är det. Är du nervös? Nej. Jo, du är fan lite nervös. Det kommer vara så jävla kallt. Ja. Alltså det var som ett isbad. Var det värt det? Ja, ja. Nu då? Fryser du? Nej. Då är vi här på en ny location och jag hoppade i poolen och fick vannvadet. Så i alla fall. Ja. Jag tänkte prata lite om 2019 och vad som händer. Vad som kommer att hända, vad som sker, vad som... Ja. Hur hela min... satsning kommer se ut och allting. Jag hade lite planer på att åka tyska mästerskapen, men det blir lite ändringar på det. Jag fick ju förfrågan för ungefär var det, 3 månader sedan kanske, om att börja coacha ett team, MVE, Mälardalens World Enduro Team. Det är ett team som satsar på ungdomarna i Sverige och vill få ut dem på VM. Till slut då. Vi kör USM nu. Så långsiktiga mål och en uppbyggnad för de svenska ungdomarna då. Så jag tackade ja till det här direkt och började värdera min egen satsning. Och kom fram till att pengamässigt och för min egen hälsa och för att jag ska kunna satsa fullt ut på teamet så kommer jag inte tävla i år. Jag kommer ju säkert köra små tävlingar, men ja, inget större. Nej, jag kommer då inte tävla mer än att jag kommer nog köra kanske Gotland Grand National, lite små roliga tävlingar, lagtävlingar med teamet och så vidare. Jag kommer inte köra några SM, inga EM. Något tyst mästerskap kommer jag köra för det är kul, Goldbach eller något sånt, men inget större på det viset. Ja, min tävlingskarriär får vara lite på hal is just nu då, men kanske kommer igen om något år. Men självklart om jag lyckas med det här tränarjobbet, och det är det jag liksom vill satsa på, det är mitt mål att bli en riktigt duktig
enduro- och motocross-tränare inom Sverige och utomlands. Så ja. Men som sagt, det här teamet då består av 6 ungdomsförare, 2 på 85. Ja, vi kan säga 2 på i USM1, 2 i USM2 och 2 i USM3. Så vi har 2 i varje klass då. Inga tjejer som det ser ut nu. Och jag kommer då coacha dem körmässigt. Jag kommer vara med på varje USM och ja, jag kommer vara som en liten stöttepelare för alla förare och familjen. Jag kommer, i och med att jag jobbar för dem här nu, så kommer jag köra en Yamaha. Jag kommer ha deras kläder, jag kommer ha det som de kör med. Mitt mål i år är väl att köra och ha riktigt kul när jag kör motorcykel, åka de banor jag tycker är kul. Bara ha kul på hojen mestadels. Hålla på mycket mer med YouTube och kanske utveckla det så jag börjar snacka engelska. Vilket jag har pratat om ett litet tag nu. Men ja, som ni vet så är det ju lite sisådär med engelskan, men vi får arbeta på det. Det som jag kommer, alltså jag har, det jag har som mål för mitt egna bästa 2019 är att fokusera på en sak, och det är att göra det bästa jag kan för teamet och för de här ungdomarna då, och få dem på rätt bana inom enduron då. Jag kommer också försöka, det är väl kanske lite som ett löfte till mig själv, där att jag ska försöka träna mycket mer. Göra lite utmaningar, kanske för YouTube eller kanske för något annat. Göra lite utmaningar så som Vasaloppet och olika sådana här extrema, lite tuffa tävlingar. Men jag vill i alla fall utmana mig själv och se vad jag går för personligen. Och sen göra det tillsammans med min flickvän Cornelia då. Är väl det som 2019 har att erbjuda. Kan väl då tillägga att jag känner att jag vill göra mycket mer utav det här. Utforska världen, köra motorcykel där jag vill. Testa nya saker, coacha folk, både motionärer, ungdomar, elitförare. Och vara allmänt påhittig. Och ha bra fantasier på vad man kan hitta på. Det här med att stanna på ett ställe och bara stå och traggla, jobba 7-4, det är inte min grej. Så att jag kommer göra allting för att inte att behöva ta det jobbet igen. Jag har ju haft det liksom ganska mycket när jag har haft sabbatsår från skolan och så. Så det är min plan för 2019. Jag kommer ju självklart ha mitt samarbete med Nocco. Riktigt kul, en stöttepillare för mig. Och jag är även Brap Stockholm som stöttar mig oerhört mycket. Och jag uppskattar allting ifrån dem. Och självklart mina föräldrar som stöttar mig vått och tott. Oavsett ifall det gäller pengar eller ekonomi. Ja, pengar, ekonomi. Hojdelar, hojar. Ifall det knyter sig så finns alltid de där. Det viktigaste jag har nu är min flickvän Cornelia. Sambo är det ju faktiskt. Och det är den viktigaste delen för att jag ska kunna fungera bäst, känner jag. Hon finns alltid där oavsett vad som händer, ifall jag blir skadad eller vad det än är. Oerhört tacksam för att jag har träffat henne och att vi har lyckats med det vi har. Så det var väl denna vloggen då. Nu har ni fått höra lite mer vad det handlar om. Och vad 2019 har att erbjuda. Hoppas att ni gillar det jag håller på med. Ni får självklart skriva en kommentar eller privat meddelande om det är någonting ni tycker jag ska göra. Jag tycker att det är riktigt kul när jag får respons ifrån er tittare. Och ja, när ni sprider mina videos. Så det var väl vad jag hade att säga. Glöm inte att prenumerera och tryck på gilla-knappen och den där ringklockan så ni ser när jag lägger ut nya videos. Min Instagram och allting, det vet kanske många av er som är här, men den finns nere i beskrivningen. Och sen så får ni ha det en
klockren helg nu. Så håll utkik efter nästa video, så syns vi om ett tag.